Vet du vad världens största vranart heter? Godzilla kanske? Nej, det är komodovaranen. Den kan väga upp till 70 kilo. Bör du nog träna lite då? Ska vi gå eller? Går du förväg, jag kommer. Hej, jag heter Anna och det var min kompis Ingrid. Vi går båda på NV. Jag valde NV för att få ett brett utbud på högskoleutbildningar efter gymnasiet. NV är jätteintressant och vi får ofta laborera och experimentera på lektionerna. Och sen får vi också välja inriktningar som gör att vi får jobba med det vi är intresserade av. Här har vi studiehallen där vi brukar sitta och plugga på håltimmarna och det är väldigt lugn och avslappnande miljö. Samhällsprogrammet är också studieförberedande. Jag valde att läsa samhällsprogrammet för att det är en rolig och intressant utbildning. Här i biblioteket söker vi information när vi har tröttnat på Google. Behöver vi hjälp på biblioteket finns Anita eller Cecilia alltid till hands. Hej Anita! Jag trivs väldigt bra på samhällsprogrammet för vi åker ofta på studieresor och vi diskuterar ofta intressanta ämnen. Frågeställningen är mycket intressant, men själv har jag en annan åsikt. Det är en intressant och annorlunda åsikt, Anton, men hela vårt livs existens handlar om kärlek. Kärlek? Det finns filosofer som menar att detta bara är ett begrepp. Det existerar inte. Ja, det är alltså en väldigt intressant diskussion. Men som Voltaire sa, vi måste odla vårt trädgård. Precis! Ni har fattat ju detta hela livet handlar om! Väljer du ett studieförberedande program så kommer du inte ångra dig. Det har inte jag gjort.